Halloj. Det är jag igen. Runar. Vi är i Tallinn och i Gamla stan. Vi har väl lämnat de värsta turiststråken där. Alltså, att vi är väl på väg ut lite. Vi kommer i ett klunger ibland med turister. Vi kommer ett gäng svenska turister bland annat. Och vi har ju våran egen privata guide här. Sie, som är född och uppvuxen här, har koll, ja, järnkoll kan jag säga, på Tallinn överhuvudtaget. Det är mycket nice. Så det är ju... Gamla stan så att säga, och det är ju då priser därefter också. Vi tittade på ett litet schackbräde, väldigt litet schackbräde, men jag tror det var gjort i keramik. Och det är fantastiskt snyggt var det ju. Men över 1000 kronor, nja. Där uppe är den här utsiktsplatsen som vi var och var på förra. Oj, jag missade en växel. Det gjorde ingen, gick bra ändå. Det var utsiktsplatsen som vi var uppe förut. Det är ganska branta trappor upp där. Men det går nedanför nu helt enkelt. Och det är betydligt lättare. En liten park. Väldigt fina såna här gamla byggnader är det förstås. Och det roliga med Tallinn är att det är gamla byggnader och sen så är det spritt nya som kommer också. Och de är väg i väg. Så det är faktiskt väldigt ovanligt. Tycker vi i alla fall. Som då har kolossala nya saker och rivit ner allt gammalt. In memoriam, Russia first president Boris Yeltsin. Ja, det kan ju. The sarcasm, because he was always drunk, so he made the mistake that he gave Estonia the first independence. So it's written in sarcasm. Ja, så kan det gå. He was too drunk to understand what he was doing. Så kan det gå i fyllan och villan kan man säga. Ja, vi ska ta en... Nej, vi ska gå ner och äta någon superfin glass här nu. Det är faktiskt ganska varmt idag. Så att det ska bli en glass någonstans här som har rekommenderat. Det här är ganska typiskt Tallinn. Jättegamla, skruttiga saker, eller hus är det väl. Och sen, jag fotade nyss ett, det där huset var gammalt och kladdat och sen är det alldeles sprojlans bredvid. Och likadant här framme har vi ju något nytt. Och här har Jojo varit och visat sina talanger. Så här har vi en ny byggnad. Byggnad on. Jag vet inte om det står off på andra sidan. Jag vet inte. Där inne är det någon kul grej som jag ska gå och titta på. Åh, gamla vagnar. Det är omgjorda till restaurang tydligen. Jag ska försöka ta mig över här. Med risk för liv och hälsa. Så där tar vi oss över här. Ska vi se. Det är något. Oj. En lachomaskin här.
Här är de här järnvägsvagnar som är omgjorda till restauranger och barer. Ja, här stod ju ingenting om den där apparaten, utan det var tydligen vad man skulle kunna äta här inne. Men den är ganska bra med en mätare på, lite kranar och lite kanelda. Och har säkert funkat jättebra. Mycket fint på väggen. Lite annat än när Jojo framme och skriver sina taggar. Det här var faktiskt lite bättre det man. Då ska vi gå in i Baltijama Turg. Då ska vi se vad som finns där. Jag var här förut ett år också. In och kika. Det är någon slags ja, marknad om något var. Torg. Det är lite allt möjligt i. Vi får se vad det blir. Så, här fanns det. Mycket grönsaker och grönsaker. Hemmagjord, vad sa du? Hemmagjord gravlax. Ja, yes, postmade gravlax. Där inne. Woodies. Ja, woodies, ja. Woodies. Gå in på godis. In på godisavdelningen. Gå in. Gå inside. Mycket godsaker. Yeah. Yeah, cake shop, ja. Yeah. Oh. Få fästa er med detta. Ja, yeah. To make the bread hot. I think. Yeah. Oh, vilka fina. Vilka fina bakelser. Här är kanelbullar. Kommer precis från världens hamburgare och ser det här. Nu är man ju lite sugen igen. Ja, det är ju så. Sia, what's that? Potty? Is it something with potato or? It actually has pork potpie. Yeah, pork potpie inside. Yeah, I saw that. I should read the whole sign. But it's so small as yeah. Well. And some wines, of course. Jag såg det. Oj. Snygg! Det är 699. Ja, vill du gå förbi frukost?
skådar mitt norra öga. Nej, men här är en kattisbil. Här är ju en kattisbil alltså. En Fiat 500. Den du, kattis. Med resväska på också. Bara och hämta i Tallinn här. Du skulle ju hit framöver, så det blir väl bra. Och nu åker vi upp en våning här och då kommer vi till, ja, not my cup of tea. Det kan man säga. Mycket kläder är det. Men inga sladdar, ser jag. Inte en enda sladd. Finkadelic vintage. Oh, that's a green one. Yeah, like a wedding dress. Come on, green one. Green? Yeah, the green one. Vintage. The green one. Say, say. Jo. Jag tycker det är fan. Kolla där. Känner igen den där killen. Vad fan gör han här? Sorry. Det är tjus. Under där. Här. Alltså där nere. Ja. Jag ser dem härifrån också, tror jag. Där, vilka menar du? Där. Där är de. De bruna. De. Nej, de andra. Längre fram. Ser du? Nej. Där. Alltså de där. Nu ser jag. Hello. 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 Nice shoes. Yeah. Lying on the bed. Yeah. Fine shoes. We have the daughter. Love this. Oh, okay. Yeah. Oh. Going out. Jaha, ja. I think I will sit on his knee. Is that okay? Where did she go? Somewhere there. Okay, guys, now we're running. Vad gör du? Nu har vi tagit oss bort från kjolar och växer och allt vad tyg heter. Jag har åkt en rulltrappa ner. Vi skulle tydligen köpa någon frukt, sås det här. Jag tror det kommer när vi kommer ut här eller vi går tillbaks igen. Det gjorde vi. Ja, vi ska ner en till. Nej, inte då. Så, här går vi upp. Oh.
Oh, här var det skönt. Här kommer den där han köpte. Här var det bra mycket skönare. Svalt och skönt var det här. Det var lite görhett här inne. Vi får se om man ser såna här muterade tomater. What we have? We have some fruit. Take with us, you want to? Just take it. I want ice cream. You want ice cream? Yeah. We can go there, I guess. I think I might go there. Jag är på span efter de muterade tomaterna. Ja. Nej, inget går upp mot den där. Den största jag någonsin har sett i tomater. Men som jag skrev då, livet är för kort för att äta tomater. Helt klart. Här står det några bekanta på andra sidan. Jag har sett dem förr. Ja, lite som Hötorget. Fast under tak. Här har vi nog de muterade sakerna. Det måste vara de muterade här liksom. Läskigt, groteskt stora. Ja, då var vi på ett litet torg igen här. Och här hade vi Fotografiska till exempel, så vi var in och tog en runda på. Jag hade inte Manchester-kostymen med mig, så jag kunde göra uppträdande där inne, tänkte jag säga, eller gå och diskutera lite om eventuella tavlor som står mitt i rummet så att betraktaren kan suga åt sig atmosfären där. För det vet ni väl alla, att det är bäst om man har alla foton eller tavlor mitt i rummet. Det är så det ska vara. Nu ska vi gå tillbaks till någon spårvagn här, så ska vi väl åka hemåt igen. Och så har jag en hel del foton och en hel del film att redigera efter det här också. Så det blir bra. Nu är ljudet bättre, jag garanterar det. För nu har jag tagit bort den andra som bara tar ljud framifrån. Nu tar den även upp ljud bakifrån den här. Så att nu kommer det bli skillnad. Mycket såna här målningar finns det. Här är en av dem till. Så nu så ska vi gå tillbaks igen då till någon spårvagn skulle jag tro, och ta oss hemåt. Också någon vatten när man gick lite längre ifrån.